Gaming improves reflexes and hand-eye coordination, which means gamer pilots are safer pilots. I'm not gaming for me. I'm gaming for you. Transcend humanity with Omen. Svenska Elitserien presenteras av Svenska Spel, Aegon by AOC och Omen by HP. Då laddar vi upp för ännu en kväll och fortsatt kväll med Young Ninjas mot Marsalek. I match nummer två efter en strålande seger av Kappa Bar kommer dessa lag att göra upp i kampen om att ta hög position i Elitserien. Marsalek som ligger lite efter, framförallt Young Ninjas då ikväll, så behöver man göra bra ifrån sig. Det kommer vara riktigt bra CS och vi ser också att det står här nere. Kappa Bar serverar Goodfellas en torsk. Allt är lika roligt när det kommer in en skön textram. Det är både underbara producent Ludvig som sitter där och just nu och levererar one-liners. Min favorit är fortfarande den Desenchanté spelade och han visste inte hur man skulle stava det, på dess del av andra laget. Det var skönt. Ja. Vi har faktiskt, ni som är där hemma, ni har ju möjlighet att kunna tweeta in till oss, in till själva programmet genom att använda hashtag SCCSGO. Och vi har faktiskt en liten tweet här också från Skogsfrun sen tidigare angående föregående match. Det känns som att Goodfellas GG inte har spelat Nuke förut. Och jag vill bara säga det, att jag såg den tweeten lite innan. Jag tycker inte riktigt att jag kan hålla med om den här tweeten. Just baserat på att det såg faktiskt ut som att Goodfellas hade några strategier, hade några idéer om vad de kunde göra. Men sen så, som en sista poäng, liksom, det känns ändå som att Kappa Bar, de valde den här kartan just på grund av att de vet hur de ska spela den här kartan. Och det är därav jag tror att Kappa Bar faktiskt fick med sig den här vinsten ganska övertygande. För att, lite grann som intervjun sa, att ja, men det finns inte riktigt någon karta vi känner oss obekväm på. Så att, jag tror det handlar lite mer om att Kappa Bar var det bättre laget idag, och speciellt när de valde Nuke som hemmaplan. Nej, jag håller med dig. Alltså, det är ett bra jobb de gör. De levererar ett bra resultat. Sen absolut, att kanske ta en taktisk timeout lite tidigare i Goodfellas hade varit till deras fördel. För när man ligger där någonstans 3-3 och börjar tappa några runder, då måste man tänka om hur ska vi forma vårt spel framöver. Kommer taktiskt timeout lite mot slutet av första halvan och det var ju lite väl sent. Så det är mycket saker man behöver ta med sig, men det är också läropengarna. Liksom. Det är samma sak som pratar med Kappa. Ska de någon gång spela en major, så måste man titta på lite så här, vad krävs. Vi ser Game Legion ofta ut 0-3 i majorn. Det är inte så att de spelade dålig CS, utan snarare kanske man var inte lika bekväm i den situationen för man inte varit där tidigare. Många spelare har inte den rutinen. Så det kommer krävas mycket att spela de här stora turneringarna. Det krävs mycket att spela Elitserien och många av de här spelarna i Goodfellas precis kommit upp till den här nivån där de ska börja leverera och framförallt fokus kanske på att hålla sig kvar. Nu var det en tuff matchup för dem, men jag ser absolut att de kan hålla sig kvar den här säsongen, placera sig i alla fall topp 8, kanske topp 10, försöker hålla sig kvar. Vi får se lite vad som händer. Nej, jag håller helt och hållet med. Det är återigen, Kappa Bar är ett fruktansvärt bra lag. Goodfellas, de är inte långt ifrån. De behöver bara kunna få med sig de här sista poängen och ha turen på sin sida, så kommer det säkert kunna gå. Men det är ju inte den matchen vi ska snacka om inför nu. Jag ville bara dra upp den tweeten och visa att ni där hemma kan tweeta in genom att använda hashtag SCCSGO. Och så glöm inte bort det. Även era tankar, åsikter och sånt där. Det är kul att alltid få lite så här third person information eller liksom synpunkter på saker och ting. Så fortsätt tweeta in. Men lite grann som du var inne på där, jägaren. Nu är det en match som heter duga. Det är Young Ninjas som är hemmalag. Marsalek på bortaplan. Young Ninjas, ja, de har en bra statistik i tabellen om man säger så. Men ja, som sagt, de har bara vinster. Young Ninjas från Stockholm har ju ändrat om lite grann i deras lineup. Just nu är det bara en av dem som kommer att steppa in här idag för en ändring. Men det är ZTR, Rolf, LNZ, Fosi och Adam B. Alltså, vilken lineup som ställer upp. Alltså, de ställer upp med tre spelare som har rutin på tier 1-nivå. Ja, det är enormt. Adam B också. Alltså, jag har gillat honom mycket. Jag tycker att han är en väldigt kompetent spelare som bara blir bättre och bättre. Han har ju spelat betydligt mindre också än sin bror Susp. Så han kommer upp som en riktig rising star. Alltså, väldigt bekväm att spela de här ankarrollerna också, som kanske många inte vill spela. Men ser vi på hans KD, väldigt bra. HS-procent 49.
Klatsch, kanske inte hamnar så mycket i det, men är kanske inte bäst i de situationerna, men han är en rå aimer. Det här är ju en av Sveriges stora kommande talanger, tycker jag. Också en kanske osvensk mentalitet att han vill verkligen vinna till varje pris. Det kan behövas i sådana här lag också för att skapa lite andra synergier, att man vågar ta de här tidiga snacken och vågar vara ärlig med vad man behöver förändra, och det tror jag kan vara bra för Jan Innes. Definitivt, och jag menar sen också nu när de har deras motståndare på bortaplan är det Marschalk som står och väntar. Fin uppklädda som vanligt. Marschalk kommer komma in här från Kalmar. Deras fem senaste spelade matcher så har de 3 förluster, 2 vinster. Och ja, det är mot Gamingbutiken. Det är mot Lillmix. Det är 2 dunderlag och sen brottar Linne på det också. En sak är dock säkert. Marschalk är ett lag som inte heller ger upp. Påminner lite grann om Goodfellas. DZ, Virre, Spaffy, Pulan och Sebreeze. Ja, precis. Och förra säsongen nästan samma lineup, då pressade man Young Ninjas till övertid på overpass. Nu är det Mirage som var övertid senast. Skulle inte förvåna mig att hamna på någon av just de 2 kartorna ikväll. Så det blir väldigt spännande. Man kan lyfta fram kanske, vi tog Puran senast, ta Seabreeze ikväll då, som kommer in här som en sista spelare som fyller ut. Har ju den här förmågan att lurka väldigt bra. CHS-procent är 49. Men också kommer kanske kunna komma in sent i runden. Han behöver kanske ha lite mer klatsch för att just vara aktiv i en sån övertydlig roll. Men ja, haft en bra säsong. Fortsatt kul att se honom i Marschalk. De spelar ju bra CS nu, men mot Young Ninjas, den line-upen de har ikväll, det blir tufft. Ja, och Sebreeze också, som absolut inte får glömmas att sägas. Nu är jag faktiskt lite osäker om vilket exakt lag det var, men jag tror det, om jag inte minns helt fel, så var det faktiskt Goodfellas som Sebreeze kom ifrån. Som nu har tagit plats nu i här i Marschalk. Så jag menar, återigen, är en skicklig spelare. Det var lite förändringar som behövde ske i Goodfellas. Sebreeze var tyvärr en av dem som var tvungen att liksom kanske ändras om lite grann i laget. Men jag tycker att han nu när han kommit in i Marschalk faktiskt har ändå blommat ut lite grann. Jag tycker det känns som att han har blivit lite mer viktigare spelare, om man säger så, nu när han faktiskt har kommit in i en lineup också som Marschalk, där man har DZ också som har erfarenheten. Så att, jag tycker Sebreeze har passat in bra i laget. Ja, vi ska dra lite predictions här. Ni kan hitta alla oddsen på svenskaspel.se. Gå in på odds där. Tänk på att inte spela för mer än en råda pelé av med, samt om ni är under 18 och gamla. Här i alla fall Jan Ninjas stor favorit. 1-23 ikväll, 3-79 på Marschalk. Jag går ut ganska tidigt och säger att det här ska vara faktiskt en stomp med line-upen vi tittar på. Jan Ninjas, jag kommer säga, alltså galet nog, Marschalk är ett väldigt bra lag, men jag kommer säga 16-8. Jag tror att det kommer vara övertygande ikväll. Jan Ninjas med det här laget, jag kommer visa att de är starka och ta hem hela den säsongen. Ja, jag har ju faktiskt tjuvkikat lite grann också på Young Ninjas. Har man spelat någonting med Adam BN? Har liksom han hunnit kommit in i laget? De har faktiskt spelat fruktansvärt bra med Adam B i laget också. Så jag måste faktiskt ta och lägga in det också. Tror att Marschalk kommer sätta upp en bra match idag. Men jag tror att Young Ninjas ändå kommer kunna plocka hem det här. Och jag tror det kommer bli, men vi säger 16... Jag håller mig mot dig då, men jag säger 16-9. Nej, vad sa du? 16-8 sa du. Jag 16, säger 16-10 då. 16-6. 16-6, då säger jag 16-8. Så kan vi hamna på 16-7 där. Ja, precis. Alltså jag hoppas jag har fel, att det blir tight fight. Och det är just det som väger över kanske till Marschalk. De kanske har spelat mer tillsammans sista tiden. Sen över tid tror jag att de här spelarna i Jan Innes, de känner till sitt spelkoncept. Hur de vill ses, också van och lira med varandra. För OCLNZ vände sedan länge, Rolf också där med, och sen ZTR, så har du spelat med de här killarna länge. Det är Adam B.S. kom in som ny spelare som kanske behöver formas lite in i gruppen. Men alltså det man såg i Lemadogs, det är en av seriens bästa spelare. Så, ja, definitivt. Nej, jag håller med dig. Och jag menar, återigen, då får vi se vetot här. Ska vi försöka dra den lite snabbt? Jag tror att Marschalk kommer att plocka bort Mirage och Inferno. Just på grund av att Young Ninjas har spelat som bäst på de 2 kartorna. Så att jag tror Marschalk väljer att ta bort dem. Och då tror jag att det kanske blir en overpass. Ja, jag håller med faktiskt. Alltså jag kan inte säga något annat i vetot heller. Så jag tycker att Mirage, Inferno bort. Men så blir det kanske förra matchen att vi helt fel ute, det blir Nuke igen. Ja, men vi får se. Okej, Inferno Vertigo, och det öppnar upp för Mirage här. Ja, jag tycker att det är bra med val egentligen, men det kan lika gärna vara overpass bara för att de är bekväma. Jan Ninjas, Tom Ancient. Vi har en bra kväll här i studion. Yes! Vad är det här
för dag? Vi hoppar in game. Nu kör vi. Nu kör vi helt enkelt. Dubbeltummish. Ja, nej, det här... Åh, herregud. Alltså, på riktigt. Men jag gör den här igen då. Alltså, vad kul att få se Ancient då. Det är en av mina favoritkartor. Men... Ja, men alltså, återigen. Då lägger jag den här. Ja. Alltså, Ancient har inte blivit pickat eller spelat av Young Ninjas. Det här är första gången vi ser Young Ninjas på Ancient här på Elitserien. Ja, man kommer in i sajten här tidigt. Kunna ta sig förbi Rolf som är ett litet hot om. Men det blir en retake, full retake här från Young Ninjas. Så en bra start för Marschalk. Bombdateringen är viktig. Se om de kan stå pall på sajten. Ja, man kommer vilja försöka köra den här retaken. Spuffy är jättebra positionerat just nu. Adam B kommer vilja komma runt hörnet och få med sig första entryn. Tack så mycket. Det är han som får med sig två. Utmanar till och med på en tredje. Men det är Rolf där istället. Där kommer det kunna vara där och utmanar istället. Kommer det vara LNZ och ZTR som kommer in. Och det är väl... ja, det är en snabb pistolrunda får väl ändå ta och säga. Fyra stycken överlever också från Young Ninjas. Alltså det här tvillingparet, jag har pratat mycket med dem. Alltså Adam B och Susp, alltså det är fantastiska spelare. Nu ser vi Adam B i Young Ninjas här. Jag skulle inte bli förvånad om det här är nästa stora svenska stjärna. Alltså han har precis fyllt 17 år. Han har ju inte spelat på den här nivån länge. Och det är det som imponerar också, att en säsong tidigare Lemon Dogs kliver in i Young Ninjas. Och han gör sådana plays... som kanske egentligen inte ska förväntas av en ankarspelare. Men ta den här rollen bekvämt också. Men med det här laget alltså, det kommer bli väldigt tufft för Marschalk ikväll. Helt klart. Jo, men jag tänker så här också. Och nu det här är väl en diskuteringsfråga. Ni får jättegärna tweeta in som sagt hashtag SSCSGO. Men vi har ju pratat om Adam B och Susp som tvillingarna Sedin. Vill man verkligen bryta upp de två? För nu var det ju Adam B och Susp som varit transferade till Young Ninjas. Man väljer, och jag har sett det också på HLTV, att man har valt att inte spela de två tillsammans den senaste tiden. Vad tror du finns för anledningar bakom det? Nej, men nu har man ju lite större roster. Jag kan ta det på runda. Rolf löser två, tre snyggt av Rolf. Som fortsätter jaga här. Nu ser vi på någon till. Tar sist också. Nej, men de har ju lite bred roster nu. Med att man har tagit in Temporary. Man har tagit in... får se nu. Adam B, Susp. Och liksom breddat den här line-upen som också sett att TR jobbar väldigt runt om, mycket runt om. Sen har man de här spelarna, de här stjärnspelarna som man kanske inte riktigt vet om de kommer stanna i Young Ninjas. Eller de här spelarna som kommer kanske ta kliv internationellt. Men det är spännande att man har en djupare roster att kunna spela med fler spelare just som akademilag. Man vill ändå hitta den här spelaren som ska komma in i A-laget på sikt. Så... det är väl lite, det är viktigt för alla spelare liksom att fortsätta visa upp sig. Adam B kommer absolut, tycker jag, kunna bli en sån spelare som växer upp att kunna spela i NIP eller något av de storlagen i Sverige. Mm, Adam, när du kollar på det här på vodden, klipp ut det där, släng ut det på Twitter, tagga jägaren. Där är ett minne man måste behålla när jägaren väl sa det också. Live på sändning, det... det är alltid ett minne man brukar vilja kolla tillbaka på. Nej, det vet jag inte, men jo, herregud. Alltså du, nej, jo, det är det visst. Utan tvekan. Det var en dag sa du till mig, du kommer bli en duktig kommentator. Titta vart det är idag. Det är mycket på grund av dig. Ja, nej, men jag tycker väl att jag alltid haft en bra känsla för vilka spelare som kommer kunna blomma ut. Jag var väl ändå med. Bra näsa. Tog ut första Young Ninjas lineup, men den gick helt okej sen. Ja, sant. Väldigt sant. Och du är ju fantastisk. Jägarns näsa. Det är jägarns näsa. Tack så mycket. Den är viktig. Nej, men det är det som är kul att nördas in. Alltså, vi blir ju lite nördar här och får följa de här spelarna säsong in, säsong ut. Och att prata om det här är faktiskt bara tredje säsongen som Young Ninjas spelar i Elitserien. Och se vad många av de här spelarna är idag. Det är ju fantastiskt kul. Men det är liksom det är många som krigat där. Vi kan se Isak och Era, de spelar liksom major-kvalet nu. Det gick ju inte riktigt hela vägen, men det är många spelare som är på den nivån och slår igenom brollan liksom också. Nu spelarna i NIP har ju varit en vägledare att spela många år liksom, men alla kommer vara en brollan någon gång. Ja, exakt. Och jag menar, har inte Heap också spelat lite om man inte minns helt fel? Jo, absolut.
Ja. Så jag menar, han är också fortfarande kvar och spelar faktiskt för stunden till och med. Ellen Zäta här utmanar Spaffy VD. Kommer vi nedtagen i mästaren Deagles här på Marschalk. Adam B. Ja, det är jättefint spelare från Young Ninjas här på Ancient. Ja, väldigt kul att få se de här lagen göra upp. Nu hoppas man att man kan investera, hitta någon runda tidigt här i Marschalk. Alltså det är ingen karta som de är helt obekväma med heller. Man har ju sett dem spela ut på den här mappen. Men då måste det komma liksom några runder på T-sidan. För många lag kan låsa på C-sidan. Jan Ines och Nips A-lag också har ju ofta väldigt bra framgångar på den här mappen när de väl har lirat mest Nips A-lag official egentligen. Det är ju ofta en bannad karta från många lag. Och det är det jag gillar också. Alltså är man tillräckligt nördig i CS så ska man verkligen utnyttja chansen att lära känna de här nya kartorna. För det blir ju liksom en... Alltså, du kan ju verkligen vara tidigt ute med att dominera mappen. Så är det definitivt. Kolla in Fosie här och smyger sig runt hörnet. VD kommer inte vara beredd. ZT har fått med sig DZ och Breeze också. Nu är det Pulan som står nere på Double Doors. Så det är frågan om inte Adam P skulle kunna vara där och utmana. Som fort smoken försvinner. Spaffy håller vinkel. Vill kliva fram. Kan utmana. Men istället kommer det vara Adam P som vet om att Pulan bestämmer sig för att backa tillbaka. En nade kommer in och avslutar. Alla fem överlever. Young Ninja sen så länge här på Ancient 5-0. Och ger inte en möjlighet till Marschalk. Nej, alltså det är ju... Det är just nu en överkörning. Eller så att det inte gått ner än. 7-0, inte då Adam B 4-0. Det är... Ja, men det är klart att det blir ju liksom ett annat Young Ninjas som kliver in här för många lag. Att man precis för någon vecka sedan så Fosie lira som internationella mästerskap. Att man såg LNZ spela med det sätter ändå sin respekt i scenen liksom. Sen får man inte få hybris heller, utan de här spelarna måste fortfarande liksom förstå att det här är liksom början av min resa. Jag är inte i Nips A-lag nu, men jag vill komma in i de här stora lagen oavsett om det är kanske internationella A-lag som Mousesports eller liknande. Så man får inte sluta jobba för det man drömmer om. Så är det definitivt. Pulan, jättefint skott i den där stunden. Nej, men bara för, och Virre också från distansen. Sällan sätta, det är ett vapen där, men det kommer inte bli mycket mer än så. Men bara för att tillägga också på den poängen du redan lägger. Jag menar, det är samma sak precis som säger Ellen Zäta när han kommer in i A-lag och får leverera där och visa vad han går för. Samma sak gäller ju ZTR när han fick chansen. Det var ju många som fick upp ögonen för ZTR också internationellt. Mm. Samma sak gäller Fosie. Jag menar, att komma in och replacea Device. Liksom, det är ju bara det är en stora skor att fylla ut. Alltså. Ja, verkligen. Precis, och det sätter ju ändå press på den nya line-upen också. Liksom att... Men det måste de fortsätta spela bra CS och de kommer få chansen här i grupp B snart. Och vinner inte Dignitas och tar sig vidare till det slutspelet, men då är det kanske enda svenska hoppet vi har kvar. Och för svensk CS är det viktigt att vi kan visa upp oss på den internationella scenen. För jag tycker absolut att vi har materialet. Vi har så mycket material. Sen behöver alla de här spelarna blomma ut, få tid och möjligheter att lära sig också. Så alla de här matcherna, man får inte ta såna här kvällar för givet heller. Marschalk gör absolut inte liksom. De tar en tidig paus, det gillar vi. Se om de kan få lite förändring i fighten. Ja, skogsfrun Andreas tweetar in också att han ska ha en fri roll i Young Ninjas. Då kan han blomstra. Ja, alltså både ja och nej. Det som jag tycker och det jag vill ge den stora respekten till Young Ninjas. Vi kan ta det efter den här rundan egentligen. Fosie har fått med sig Spaffy där. ZTR där och hjälper till. Kommer att få med sig det sättet. ZTR får med sig en ytterligare. ZTR får med sig en till. Kolla in honom. Hattricken tackar honom och bockar för. Plockar upp av PN. Pulan kommer att få med sig Adam. Pulan ensam kvar. Ganska offensiv uppe B. Kommer att utmanas här av Ellen Z. Vinner duellen 7-0 i Young Ninjas. Men det jag ville säga var det. Jag tycker att ge en fri roll och liksom sådär... Någonting Ninjas in Pyjamas gör så fruktansvärt bra när de tar upp spelare som ZTR, Fosie eller Z. Det har man hört från alla tre spelare och det är just att man har fått lära sig så fruktansvärt mycket. Ninjas in Pyjamas lägger ner tiden för att utveckla spelare. Det är därför man har Young Ninjas. Och det är det jag tycker är så fruktansvärt bra med att alla tre spelare har lärt sig om respekten av att kunna få spela till 1CS. Och vi får med sig den. Han är helt vit, men Fosie... Lär kunna tradas över de släppande stund, så det ser ut att kunna bli en första runda för Marschalk. Kritiskt läge då för dem att verkligen låsa in den här. För vi har ju två hungriga spelare, Adam B och Fosie vet ju att de
potentiellt skulle kunna gå för det sett i ekonomin. Ja, de är väldigt långt bort också. Det är Fosse som måste leverera första fraggen. Och det frågar om inte han skulle kunna få med en dubbel där. DZ. Ja, han är snabb på att kunna reagera den där stunden. Fosse är borta. I den där stunden så Breeze hade velat plocka upp vapnet. I den här stunden kommer han inte kunna göra det. Adam kommer vilja försöka hålla en lång distans. Och DZ kommer in på vinkeln. Och där är Adam. Men det är DZ som är snabbare och vassare i den stunden. Och då välkomnar vi in Marshalk in i matchen också. Ja, precis. Alltså man gör mycket rätt i Marshalk. Det blir lite en sån vågmätare i mitten där också. Man håller på via Rolf till att få tillbaka runda lite grann, men det här man tog den här pausen, man fick lite ny luft, lite nya spelidéer. Nu fick man också bra läge så att ekonomin liksom, att nu har man chansen i alla fall att bryta bort en del av pengarna och sen inne, så kan man ta den här. Det finns alla möjligheter, men då måste de skotten sitta på pulan. Ja, bra öppning från ZTR igen. Spuffy vill få med sig traden här och det är frågan ifall han kommer vilja försöka utmana mot LNZ istället. Försöker wallbanga, lyckas inte med det. Istället kommer det vara Fosse som får med sig Birre. Kolla nära till hans och Spuffy får den gratis. ZTR missar skotten, LNZ där och tradar i alla fall. DZ och Breeze, de enda två spelarna kvar just nu för stunden, rör sig mot A-siten där vi har en Rolf ståendes. Långt till rotation och långt till hjälp här för Rolf som bestämmer sig för att försöka röra sig in mot Donut och spela lite säkert. Då brukar det oftast tendera i alla fall jägarna att man vill försöka köra någon typ av retake här istället. Ja, här är en bra situation i matchen nu när man ändå kanske har ett läge. Alltså DZ och Seabreeze som har mycket utility att jobba med. Man har en vass AP i DZ. Det ser absolut att man skulle kunna låsa hem den här rundan. Du är så bra positionerad, du är så bra positionerad, men Dennis får syn på dig! Och då är det Fosse som kommer kunna hjälpa till i alla fall och försöka göra det här till en mot två. En trade in i det sista, och bakom kommer LNZ också, åttonde runda, men jättebra försök från DZ i den där stunden. Nära att han ska kunna trycka ut i alla fall 2-3 spelare i den där stunden, så att... Jag tycker vad Schalk gör, det syns att de gör allt de kan för att försöka verkligen bryta ner Young Ninjas, men som du säger, den här line-upen man har just nu, att den är stark alltså. Ja, alltså ställer man här, den här line-upen i ett slutspel, alltså då kan allt hända. Det är så här, G-butiken också, de är fantastiska, då kommer de få favoriter ändå. Men jag vet inte, jag får nog fråga publiken lite, vad känner ni i chatten alltså, om jag Nina ska plocka in den här rosten i slutspelet? Jag tror det kommer bli farligt, DZ, Seabreeze, Adam B. Adam! Spuffy istället. Skjutet från Marshalken än så länge i stunden. Man har tagit över B-sajten också. Med en Rolf som ska försöka göra någonting åt den här situationen. Får med sig första dock. Frågan om inte det här hade kunnat hjälpa till extra mycket just nu. Kommer man vilja försöka starta någon typ av rotation med tanke på att man inte vill röra sig in mot B. Och det är frågan om Rolf kommer läsa den situationen snabbt. Han är på väg mot CT-span i alla fall. Och då är frågan ifall det kommer vara så att Spuffy vill ta yta och försöka pusha mot CT-span. Alternativt mot Tempel. Nej, han bestämmer sig för att smoka av. Och det ger möjligheten för Rolf att kunna röra sig framåt. Försöker hitta timing. Gör det också. Det svåra dueller ta sidoslöst. Det är fint spelat av Marshalk igen då. Och nu är man lite på en bra vågbryta läget här igen. Man kommer köpa upp Young Ninjas man har med de pengarna. Men Marshalk är det hotar. 8-2. Kan de få 4, kanske 5 rundor. Ja, 4 runder i alla fall. Då. Ja, då var det ändå ett läge. Jag ändå säga att det är långt dit. Ja. Runda här också från Young Ninjas bestämmer sig för att hoppa upp mot Short. Man har till och med boostat upp och det gör att det finns möjlighet att kunna göra mycket skada. Kommer inte bli alldeles för mycket istället. Kommer vara ZTR och Fosse som tar mest av dessa skadan. Eller Z fortfarande ut mot korta här. Och B, flashen kommer fram. Det är jättebra flash och LNZ skickar Spuffy. Precis innan smoken exploderar och det stannar upp Marshalk lite grann i stunden. Man är fortfarande utanför B. Man har också Breeze bort mot A-siten för att kunna försöka hitta någon typ av rotation. Men nej, än så länge lugnt från Young Ninjas och Marshalk. Mm, väldigt bra utility-användning. Det kommer man alltid se från Young Ninjas här. LNZ lite inboxer ändå, men ändå rätt bekväm i stunden. Adam betar första här. Det är klapp-klapp-spel. LNZ kommer svinga ut. Hämnas fint där.
Och ni ser, man bara fyller på med spelare till slut. Där är det bara D-satta kvar. Ja, och vi har ju sett Dennis göra magi förut, så varför inte igen? Flashen kommer komma in, han kommer inte kunna göra någon typ av, eller få inte reda på någon information. Det som kan bli intressant här är att han måste försöka röra sig relativt snabbt. För att se på väg upp bakifrån, och det är frågan ifall han kommer kunna få reda på den informationen. Istället kommer vara ZTR, håller vinkel, DZ, väntar ut ZTR. Missar första bulan, sitter väggen, gör att ZTR kommer kunna få med sig den där. Och det är 9-2, Young Ninjas, fortfarande dominant här på CT-sidan. Ja, och då blir det det här läget med Marsalk också. Köper man dealar, får som en upp här, blir lite Tech9-runda. Det kanske får bjudas på någon snabb runda. Och jag gillar ändå att de skulle köra en B-play, för man har varit väldigt aktiva i mitten. Men väl utmanas här åt er som själv här istället. Håller in knappen och får med sig två. Ja, jättefin spelare från Fosie. Bibehåller positionen upp mot korta också. Nu har han fått hjälp av Rolf. Rolf får med sig första. Jättefin spelare från Birre som bara står och väntar. Försöker utmana Rolf ut mot mitten och plockar upp en AK istället. Rolf är snabb och reagerar. Dubbelsiffrigt för Young Ninjas här på Ancient. Det här är ju, alltså, jag har ju varit lite kritisk till Young Ninjas. Det ska ju inte gömma undan. Jag har ju tyckt att Young Ninjas har spelat på en lägre nivå än vad jag tycker att de borde ligga. För den här matchen så måste jag ändå ta tillbaka det. Jag tycker att det här är ett Young Ninja som är förväntat hur man ska spela. Man fyller på, precis som du säger, fyller på med spelare när man försöker röra sig mot site. Man är med, man använder utilities. Så det här är ett Young Ninja som jag tror kan bli väldigt farligt i slutspel. Ja, CZTR har ju en kväll och en halv redan. 17-5, 12 runder in. Han leker i Counter-Strike. Han har en mysig kväll. Och det är inte enkelt någonstans. Det försvinner frags höger och vänster, knappt 20 sekunder in i rundan. Den är väl nästan över. Ja. Vad tänkte du säga? Alltså, just nu är man nästan lite slut på ord. Alltså det är så dominant. Alltså man tar verkligen kartan dit man vill. Man bestämmer helt själv hur man vill spela ut den här kvällen. Och det är bara att credda Young Ninjas för att de kan göra den. De är så pass bra. Ja, så är det ju. Mario tweetade in också. Glad att se ZTR och Adam spela ikväll. Tycker jag definitivt att man ska vara. Fortsätt tweeta in. Hashtag SCCSGO. Young Ninjas mot Marsalk, alltså här på Ancient. Young Ninjas hemmaplan valde Ancient efter Marsalk valde att ta bort Vertigo och Inferno. Häppnade upp Mirage egentligen, men där valde man inte att spela Young Ninjas. Här har Rolf pulan Virre. ZTR kommer kunna göra det här till en 3-mot-3-situation i alla fall, samtidigt som man ser att Virre är sugen på att jaga ZTR som är nere på 14 HP. ZTR har Riden då. Den kommer komma i rygg och utmana där Virre. ZTR kommer ta den. Det är 3-mot-2 retake, inte allt för enkelt ändå, säger jag, där LNZ står och fortsätter ta bort bulan från Sören som lämnas Ibris själv. Ja, nu då, Breeze, det är nu du måste visa vad du kan göra. ZTR runt hörnet, han får med sig första. Kan få information om att det finns en spelare ytterligare längre bort också. Utmanar mot Adam B, men istället kommer det vara Adam som vinner den duellen. Det är 12 runder Young Ninjas. Och jag tycker ändå med CV Marsalk försöka. Och de har tagit paus också relativt tidigt in i matchen. Här är ingen idé att ta paus. Nu är det bara att försöka köpa upp, göra det bästa av situationen. Och sen ta ett nytt andetag när man hoppar över till CT-sida. Ja, precis. Så vi kommer att se den sista rundan här. 12-2 just nu. Se om man kan stänga 13-2. Få se uppe med en par här. Kommer bjuda på lite show här, uppvisning sista rundan. Ja, varför inte? Vart är han lokaliserad? Han är ut mot mitten. Jag gillar också att Young Ninjas tar så mycket mittkontroll här. Alltså, det ut mot korta, försöker bibehålla den positionen. Birre kommer att gå ner, Spaffy runt hörnet. LNZ löser den situationen också. Nu vill Fosie vara med och leka. Kommer vilja försöka pusha upp mot elspan istället. Kommer det vara ZTR som bestämmer sig för att gå offensivt. Och då blir han nedskjuten av DZ och gör det här till 3-mot-4. Dennis fortfarande blir pulan. Breeze ska alltså försöka ta ner den här sista rundan nu för sitt Marsalk. Samtidigt som Fosie är ute i T-span just nu. Kommer som sagt med, ja, det är moneymaker. Breeze, håller du koll bakåt? Jag tror inte det. Fosie, jag tippar på två frags den här rundan med den här vapnen.
Alltså han gillar att bjuda på show, alltså den spelaren spelar ju ofta som sidearm och dual berättas, det är inte ovanligt, men ja, här har han ju timing med Sivers, vilken avsökning! Det här öppnar ju upp rundan då. Den är Zeta. Bra Zeta på sajten såklart, och det stänger 13-2 Young Ninjas, vilken halva de bjuder på. Ja, verkligen. De kommer in till Ancient och visar att det här är det vi som bestämmer. Jag menar Marschalk, absolut, de har spelat Ancient tidigare. Och det är ett lag som inte har haft alldeles för dåliga stats heller. Alltså, man har spelat den 3 gånger, man har en vinst, 2 förluster på den. Men då är det också 16-14 mot X-Gamer som man förlorade den matchen på. Man har även mött och brottat Linne, det var där man förlorade senast, 16-11 på Ancient. Sen har man också vunnit över Sköldpadda med 16-9. Så att man har ändå spelat den 3 gånger tidigare, man har pickat den 2 gånger också. Så att det ska ju vara en karta man känner sig ändå ganska bekväm på. Och det är väl det vi kommer för. Behöva få se nu att Marschalk levererar på CT-sidan. Försöker man lägga en liten fake mot sajten då. Man har en flash kvar. Pulan och Virre med dual breath och så här crossfire. Ska det levereras. Virre kommer med sig en, men det är snabba trades och sajten är redan öppen. Så att Atier tar faktiskt upp dual breath som är ett bra vapen på pickarundan. Ja, då är frågan, har inte pistolrundan och kanske redan gått till Young Ninjas? Allting beroende på Spaffy kommer göra lite skada. Men det är inte mycket mer än att LNZ går ner till 86, sen blir han nedskjuten. DZ och Sabreeze som enda två som kan göra någonting åt det här. Och kollar man setupen just nu från Young Ninjas, Adam B från distansen, plockar DZ och Sabreeze. Adam B, 12 frags nu här i matchen. 14-2, alltså det är svårt. Det är riktigt, riktigt svårt här för Marschalk. Ja, en fråga till mig här. Vad tycker jag om Fosse som APR? Alltså jag tycker att han är fantastisk APR. Han har också blivit bättre och bättre, alltså smartare som sniper. Så att han är alltid liksom väldigt, ska man säga, han är väldigt, ska inte säga självkritisk, men han jobbar väldigt mycket med sitt AP-spel. Hur han ska pika, när han ska pika, och det visar sig tydligt att han går inte bort sig liksom i dueller, utan han har en väldigt bra hitrate. Och repeakar sällan heller, vilket jag tycker brukar kunna vara kanske negativt ibland. För vissa spelar överpeakar till och med. Åh, ZTR, han är bakom. Han tackar och bockar när han plockar sig Breeze och Spuffers. Fosie var inte menat att plocka ner pulan där, men ja, det är inte mycket ekonomi på Marschalk här heller. Nej, jag måste bara typ dra filmreferens, lite dansa med vargar kändes det som, att han bara klev in där, skulle kniva, men helt plötsligt dyker upp 3 pers så han bara, ja. Ja, men det är verkligen en dominant kväll. Och inte för att Marschalk är dåliga på Ancient, eller dåligt lag, utan Janinez är bara en nivå upp, de njuter av spelet, de har flow. Ja, det har de verkligen. Här, Dennis också ut mot mitten. Går offensivt, får med sig 2 snabba frags. Utmanar på en 3D, till och med på LNZ. Det är ZTR och det är Fosse kvar. Man har information om vart Sabreeze befinner sig. Man kanske får reda på information om Pulan också, som går ner till 74 HP efter en wallbang. Men då är det Fosse som är där och utmanar. Kommer göra skada, men det är Pulan som sätter skottet med scouten. ZTR ensam kvar. Kommer bli nedtagen av Spaff i vilken runda. Och det är Dennis som vinner den där åt Marschalk. Ja, väldigt, väldigt fint att se. Kommer uppgradera till en autosniper också. På den här kartan är faktiskt väldigt bra. Man låser den typ A-site. Svårt att ta sig in då. Och Young Ninjas kommer force upp här. Man har mycket runder att spela på, så jag förstår det. Det blir några hero-vapen. Då får vi se om man kan snygga till siffrorna lite till början med. Jag vet inte, det känns svårt. Här är det Sabreeze som levererar 2 snabba frags. I alla fall Adam B kommer kunna få med sig traden i slutändan. Men det är frågan, är väl kommer kunna gå hela vägen just nu. Pushar man in mot sajten i alla fall. Bra spelare från Spaffy som håller vinkel. Det är Pulan istället som får med sig fraggen och på Adam B. Nu blir han bort smoker, kommer vilja försöka fragga igenom. Och det är frågan om inte jag sätter de där skotten rakt på Rolf. Bomben blir plantad, men det blir inte mycket mer än så. Det blir en 4:e runda för Marschalk. Och ja, det såg väl dominant ut där. Men då får vi tänka på att Young Ninjas inte riktigt hade vapnen, men de hade ju utilities. Ja, precis. Och nu är det så här igen att om de skulle typ... Skulle inte bli förvåna mig helt om de kanske köper upp lite lätt en runda till. Sätta till snabbt på en digel. Men framförallt fokusera på råd nästa runda så man kan se på stängande matchen.
Ja, pistoler igen. En flash att kunna arbeta på här för LNZ. Det kommer ju bli en rush mot B-sajten. Där måste som sagt Breeze tillsammans med Spuffy vara beredd. Här kommer flashen, det poppar, men Spuffy inte alls vit i den där sunden. Istället kommer det vara mycket granater. Eller Naden som är mycket HP på både Fosie och Adam B. Fosie överlever och får med sig traden. Och en AK-47 som man skulle potentiellt kunna droppa till en polare. Breeze fram mot flashen. Skulle kunna vara där fram och utmana. Rolf med ner i lågt HP. Samtidigt som Breeze också lägger ner en nade och gör ett sätt att Jär går ner till lågt HP. Tillsammans med Fosie och Rolf. Än så länge bra press från Marschalk. Nu får man inte gå bort sig här bara. Nej, man är ju otrolig skada också. Så det är låga Janina spelare. Det här ska man bara ha. Så ser bekvämt ut. Autosnipen går och jobbar lite. LNZ själv kvar. Det är inte omöjligt för den här spelaren. Han gillar ju de här kraftslägena med Seabreeze vaken. Ja, nu närmar man sig i alla fall. Det börjar närma sig. Det är fortfarande ett stort berg och man måste ha bra skor för att kunna klättra upp för det. Och det är frågan om Marschalk har de här tillräckligt bra skorna med dubbar på för att kunna springa upp för det här berget i 10 rundor som man måste ha. Annars så förlorar man mot Young Ninjas här ikväll. Och vi får inte heller glömma bort jägarna. Sist så var det ju faktiskt övertid mellan de här två lagen, så det skulle ju lika väl kunna vara så att Marschalk kan leverera fruktansvärt på sin sida också. Ja, bra popflash i mitten. DZ dubblar upp. Fint av Dennis Sättelund som gör det viktiga den här rundan. Då bör ju den här rundan vara stängd. ZTR försöker hitta på någonting med Adam B istället mot B-sajten. Och man vet ju samtidigt, får de en öppning här, kan allt hända. Jättefint spelat från Breeze. Spuffy där och hjälper till nu också. Håller sig lite grann i bakgrunden. Utmanar wide. ZTR kommer kunna få med sig bombplanten här. Och Dennis kommer bakifrån. Och det bör bli en... Ja, men du... Alltså nu... Ja, nu kan det bli... Nu blir det match. Så tänker jag säga. Det är mina bestämda ord. Jag låser in dem. Nu är det match. Ja, precis. Ja, men det gäller ju verkligen att se till att man tar alla de här chanserna. Det kan vara lätt att längst man får sig upp lite fram och tillbaka den här runden också. Så här, men vi kan köpa lite picker och... Ja, men sen är det inkänt, alltså det är karta som är, det är väldigt svårt att hitta flowet. Marschalk har stängt ner lag förut, alltså vi ser ju vad de kunde göra mot gamebutiken. Klart, det är självklart att det är 9 runder till man ska göra det på, men snart kanske 8. Ja, det gäller att fortsätta leverera. ZTR kommer målet att vinna mot sajten där. Spuffy jättefint spelat, Rolf Fosie borta. En counterflash eller en flash assist från LNZ där. Det tror jag var lite omedvetet. LNZ tappar den fyran där också. Det är ZTR som kommer att kunna ha den istället. Och de B kommer väl försöka söka sig upp mot rampen mot B samtidigt som pulan. Igen! Igenom smoke! Sätter det där skottet på ZTR. Försöker utmana på sista också. Det är LNZ inne på sajten. Ja, han har en M4. Men han har också Breeze som kommer runt hörnet. Och vilka skott pulan lägger! Ja, precis. Nej, men det här är ju grejen, att får man starta på C-sidan så kan det vara en enorm fördel. Man kan verkligen leverera på det. Marschalk visar ju klart att de kan göra just det. Och nu blir det lite press på Young Ninjas. Man har 8 runder på sig, absolut. Men när vi pratade om också att de kanske hade 11 runder på sig ganska nyligen. Ja, stämmer. Och jag menar, är det så att de kan fortsätta på det här sättet? Men nu får man inte gå bort så alldeles för mycket dock. Breeze gör det här jättebra, bestämmer sig för att pusha på. Och han får 2 stycken helt gratis. Fosie runt hörnet. Det är frågan om inte Breeze kommer kunna få med sig den också. Det är Fosie som levererar. Snabb på att reagera. Nu är det Spuffy som måste försöka röra sig lite offensivt. Eller Z ut mot mitten. Kommer kunna hitta en entry för DZ som har levererat fruktansvärt bra de senaste rundorna. Virre håller vinkel. Spuffy också som är redan uppe i, eller som är uppe på den här fraggen. Har alltså Breeze som har fått med sig de 2 andra sen tidigare. Virre får med sig en gratis spellen Z också. Det är bara Fosie kvar. 1-2. Som sagt, det är långt ifrån omöjligt. Speciellt när B-sajten är mer eller mindre ganska öppen. Ja, Spuffy kliver fram självsäker den duellen. Ja, jag gillar det. Ja. Tänk om alltså. Vilken kväll det hade varit. Vändningen. Alltså. Ja. Knallen i elitserien. Nu kan man fortfarande drömma om den här övertidsnäsan. Ja, det är ju mycket möjligt att det skulle kunna ske.
Jagninjas får inte tappa det här just nu. Och just nu så har man väl spelat inte slarviga runder, så jag definitivt vill jag säga. Utan det är Marschalk som har skjutit lite hårdare nu på CT:s sida, självklart. Vi får se vad som kommer att ske nu när det kommer en execute. Först är det Fulan som måste försöka leverera. Kommer vara helt vit i den här stunden. Istället kommer det vara Jagninja som fortsätter in på sajten. Eller så att det kommer att kunna finnas en första Adam B2C. Och nu är det bara två spelare kvar. Och det är Spuffy och Sebreeze som måste försöka retaka den här sajten. Men det kommer att bli svårt. Mestadels pistoler på Jagninjas. Men nu börjar man plocka upp lite vapen. Spuffy håller vinkel. Kan han försöka göra någonting åt den här situationen? Eller kommer det vara Fosie som avslutar? Plockar upp Auton. Plockar med sig Spuffy. Och nu är det bara Sebreeze kvar. En mot fem. Det här ska vara GG. Ja, man lägger en flawless avslutning. 16-8, det är en otrolig kväll i Jagninjas med den line-upen. Och 16-6, och ja, vad sa du? 16-10 någonstans där, va? Nej, jag sa 16-8. Gjorde du det? Du sa 16-6, jag sa 16-8, ja, för att det skulle bli 16-7. Då så. Ja, då, grattis Jesper. Bra, bra tippat, ja, i studion. Faktiskt. Ja, faktiskt. Nej, men kul. Ja. Jag känner mig stolt och jag vill tacka min familj. Det ska du verkligen göra, tycker jag. Jag säger så här att Jagninjas, intressant att få höra lite mer om vad som händer med den här line-upen. Vi ska också kolla lite på resultaten ikväll, Jesper. Dra igenom lite dagens matcher, vad som hänt. Det är en match till vid sidan av som spelas, eller har spelats. Vi kan kolla lite hur kvällen har varit, helt enkelt. Ja, som sagt, dagens match är 19-0. Började vi här i studion med Kappa Bar som tog sig an Goodfellas. Här var det en match man förväntade sig att Kappa Bar skulle vinna, men Goodfellas skulle kunna sätta upp en bra fight. Gick inte vägen den här gången, 16-6. Jagninjas mot Marschalk, ni såg den nyss, 16-8. Jättefint spelare från Jagninjas som pickade Ancient på hemmaplan. Lake Show mot Gamingbutiken. Ja, där är det JV Flusha. Det är grabbarna Grus återigen som kan leverera mot Lake Show, och det blir 16-4. En komfortabel vinst för Gamebutiken. Ja, det visar verkligen att de är på 14-0 i serien. Men de här två lagen kommer mötas också. Intressant att se om Jagninjas kommer vilja ställa ut den här line-upen mot Gamebutiken. Då blir det ju verkligen en höjdare till match. Sapikas i Gamebutiken som har gjort en transfer. Och, ja, intressant om Jagninjas kan sätta emot det laget som har sprungit iväg så pass mycket. Dominerat så många matcher. Plus 124 i rundskillnad. Ja, det är imponerande. Vi kommer kunna se ett rekord, tror jag faktiskt, den här säsongen. Att man har vunnit 14 raka matcher. Jag tror faktiskt 13 var tidigare. Någon får rätta mig om jag har fel, men så imponerad av Gamebutiken. Men det är många lag som hänger på. Lake Show tappar ju lite nu i och med förlusten, såklart. Och då är det viktigt för andra lag som kanske försöker, ja, men hålla där distansen lagom. Marschalk tappar ikväll, Jesper, Goodfellas också. Ja, det är ju det. Och jag menar, Marschalk som bibehåller sin 9:e plats, Goodfellas bibehåller sin 11:e plats. Så jag menar, Brottalin är på väg att gå om Goodfellas, så det gör det ju att ta ett steg till. Nu är det lite frågan om Goodfellas också uppe på 16 matcher, Desenchanté på 14, Marschalk uppe på 17, Lemon Dogs på 14. Så det är liksom, det gör det bara svårare och svårare, för man har spelat så pass många matcher också. Vilket gör att det kommer bara bli svårare att försöka ta sig igenom. Jag menar, ska vi vara helt ärliga, så jag menar, Brottalinne har fortfarande bra möjlighet till att kunna ta sig förbi Marschalk med två matcher. Ja, har de behöver 6 poäng, då tar de sig förbi. Absolut, och vi kan kolla lite morgondagens matcher. Du kommer ju köra dem i communitycasten. De fighterna som kommer visas där är Brottalinne mot Nine Academy samt Marschalk mot Kappa. Så ja, men det känns som också så här, imorgon, där kommer det verkligen kunna vara väldigt jämna matcher. Ja, definitivt. Brottalinne, Nine Academy, där Nine Academy som sagt har ju varit på bootcamp och grejer och försökt arbeta som lag, och deras senaste match såg faktiskt väldigt bra ut, om man ska vara helt ärlig. De spelade mot Sköldpadda senast, och jag menar, det är ett lag nu, Nine Academy, som är på väg uppåt. Samtidigt kan man också säga att Brottalinne, som sagt, de behöver bara två matcher, två vinster, så går de upp till ovanför Marschalk. Så att det finns definitivt jämna matcher där. Marschalk Kappa Bar, där kommer det också bli en dunderkväll. Ja, riktigt bra CS som kommer att spelas, såklart. Det är roligt att följa Elitserien de här kvällarna också. Man får se de här stjärnorna spelas. Alltså, här är ju framtiden för svensk e-sport också, spelarna i Marschalk. Och även Goodfellas, såklart. De spelarna är ju fantastiskt duktiga. Sen var det två lag som presterade lite bättre ikväll också, kanske till förmån att man sitter på hemmaplan, kan välja karta och lira på. Så det öppnar ju upp väldigt mycket för, ja, lite andra typer av möjligheter. Det hade kunnat se annorlunda ut på andra maps. Men vi ska se om vi får in en intervju med någon från Jagninjas här för att höra lite från deras sida. Vi kommer LNZ med, så vi släpper det för stunden, Jesper.
Och Linus Holteng, min vän. Det var länge sedan du var inne i Elitseriestudion och snackade lite. Hur är läget? Ja, det är kul att vara tillbaka. Ja, alltså det började ju din Elitseriesa. Vad är det för... Nu är det tredje säsong med Jan Ninjas, va? Andra för dig kanske? Nej, andra är det nog. Andra, precis. Och du spelade ju säsongen med Prima innan. Nu är det några säsonger in och liksom visar verkligen att det är kul att spela sådana här kvällar. Ancient Gib, var det någonting som snackades upp lite innan att ni ville liksom lira en skön karta, eller är ni bara hemma på den manan tillsammans tidigare? Nej, men vi är väl ganska hemma på den liksom, och vi känner väl att vi är ganska comfortable på den, och vi trodde väl inte att riktigt att de skulle expecta det, och vi kände bara att vi rullar på vårt gib liksom. Vi hade väl inte förberett så mycket heller. Jag menar, jag stod och lagade pasta 25 minuter innan gamet liksom, men okay. det var kul att spela. Ja, nej, precis. Och det är väldigt kul att se liksom, ni som har spelat på väldigt hög nivå. Nu tittar man på en RMR samtidigt. Liksom, hur hungrig är det för att komma ut på den där scenen igen och komma till ett lag där du verkligen kan lira liksom, tier 1 CS, oavsett om det är DIP eller ett annat lag? Jo, men det är ju klart att man vill ju vara tillbaka där. Liksom. Och det är det som jag jobbar mot liksom, sakta men sadigt. Och jag hoppas att vara där så fort som möjligt. Men om det tar tid så får du ju göra det. Mm. Ja, men spelare som också var elitserien, man kan prata om Heap, man kan prata om spelarna Gamelirin, Isak och Era liksom. Man märker kanske också lite att för vissa kanske är det lite nytt att komma upp på den nivån och lira liksom. För det känns ju som att, alltså på samma sätt som unga spelare kanske kliver in första matchen i elitserien, RMR går in och spelar där liksom, det blir liksom någonting nytt, man kanske inte riktigt vet vad man ska förvänta sig. Hur var det för dig att komma upp på den nivån liksom, och bli lite kastad in i elden? Nej, men det är såklart att det är jobbigt i början liksom. Man hoppas ju på att det ska gå så bra som möjligt, men man har väl inte alltid de högaste expectations än, med tanke på att man spelar på en ny nivå, och man måste ju bli van också, både med sin nya roll kanske, eller med bara liksom pressuren att vara där liksom. Så att det blir så självklart en annorlunda känsla. Hur ser det ut? Nu är det många spelare som har kommit in i Young Ninjas. Hur ser det ut för säsongen? Vet ni någonting om hur det kommer kunna se ut liksom för ett kommande slutspel? Vilka som kommer kunna spela och liknande? Jag tror nog som det ser ut så är det nog den linan som spelas nu. Men jag kan inte konfirma det. Men det är väl det jag skulle gissa på. Och det är väl ingen nyhet att det pågår ändringar liksom i laget. Men det är ju upp till Nick att välja vad de ändringarna kommer bli. Mm. Nej, men det är spännande att se, och på något sätt kul att se er liksom gamla konstellation kliva in en sån här kväll med Adam B också liksom, och verkligen ja, men ha skönt flow, för det kändes som att alltså, det är lite så här reunion på något sätt och vis. Och hur känns det att lira med de här killarna som du har suttit så många timmar med? Nej, det är kul såklart liksom. Vi satt i hela gamet och skrattade och hade kul, och det är skitkul att spela, och jag tror vi kommer spela ganska mycket tillsammans också liksom numera i elitserien, så det kommer ju vara riktigt kul att bara få spela med dem igen. Mm. Ja, men kul att träffa dig igen Linus i studion här. Det är alltid lika trevligt att snacka med dig. Jag önskar dig all lycka framöver. Hälsa grabbarna så gott från oss på elitserien. Tack tillsammans, ja, det ska jag göra. Ja, tja. Ja, Linus Holteng är alltid lika trevlig och lika ambitiös, som jag brukar säga. Kanske en av spelarna i Sverige som jobbar hårdast för drömmen att bli just proff. Så det är viktigt att prata om det, Jesper, att det är många som verkligen krigar. Vi pratade med Alex tidigare. Samma mentalitet, liksom att man jobbar dagligen med små saker för att skapa förändringar. Men det är viktigt, tror jag, för de som tittar hem att förstå liksom vad som krävs. Här är det ju liksom gott i gib ikväll för Young Ninjas, men annars är det ju liksom hårt jobb varje dag. Ja, fast alltså det här gottegibbe som du pratar om, det enda anledningen till varför de kan ha det här gottegibbet är för att de också har lagt ner de här timmarna redan. De har redan gjort hård jobbet, om man säger så, på Ancient. Sen kommer man in i det här rutinspelet på Ancient, man vet vad som gäller, man vet också, alla har ju erfarenheten av att kunna spela Ancient på det här sättet. Sen att man har den här kommunikationen som man också fått lära sig i Ninjas in Pyjamas eller Young Ninjas i själva organisationen, man har så bra lärare att lära sig av. Och samma sak gäller ju också för Young Ninjas som har threat lite grann åt sidan, men ändå kan fråga om hjälp och be om tips och få det stödet som man behöver. Då kan man hoppa in på Ancient och ha det här roliga liret. Men det är fortfarande timmarna bakom som har gjort eller lett dem till att de kan lira Ancient och ha väldigt roligt CS.
Ja, och kväll har det varit en riktigt härlig kväll. Jag tycker att det har varit fantastiskt CS. Och Jesper, vad känner du att du ska ta med dig från den här kvällen? Har du lärt dig något nytt? jag har lärt mig någonting nytt. Och jag menar, det är alltså någonting som jag definitivt vill ta med mig, om man säger så. Det är just att... Vad ska man säga? De här... Spelarna som har spelat på A-lagsnivå, om man tänker så lite grann, som att du spelar U19 i AIK eller vad som helst och får äntligen spela chansen i A-laget. Jag tycker LNZ, ZTR, FOS, jag tycker att de tre är väldigt bra ambassadörer egentligen för att kunna visa att okej, vet ni vad, det här är vad som krävs för att kunna ta sig uppåt. Sen att de kommer tillbaka till elitserien och visar att okej, även om du tar det till A-scenen så kommer du ändå inte kunna... Visar du inte att du kan behålla din plats där, ja, men då kommer du komma tillbaka återigen. Och då är det bara att fortsätta kämpa och fortsätta försöka. För en sak som alla de tre har lärt sig, det är att hur man spelar CS på högre nivå. Hur man tränar bättre, hur man spelar CS smartare. Och det syns varje dag. Ja, produktionen tar med sig att du behöver jobba hårdare på sin sudoku där hemma. Tydligen så får jag höra i mina hörlurar att det är bara Kruxell som är en mästare. Så vill man utmana någon som är frekvent och aktiv inom sudoku-scenen, då är det Kruxell man ska rasa till. Skämt åsido, det har varit grymt bra CS i studion. Jag har lärt mig sjukt mycket och framförallt fått se de här spelarna som blommar ut göra ett otroligt jobb, för det kommer vara tufft att vinna elitserien i år. Det visar sig under den här kvällen, de här kvällarna, och ja, vi är tillbaka imorgon 19.00, Jesper. Ni får ha det bra tills dess. Ja, det är vi. Trevlig kväll på er. Hej då!